har ni sett, va? Rosa mannen. Ja, Lena, jag satt och tänkte på Amerika här igen eftersom vi började prata om det. Det roligaste språk jag har hört, det var amerikanska på älvdalsmål. De pratar oftast finaste älvdalsmålet. Ja. Skulle du vilja sjunga någonting på älvdalsmål? Allt för dig. Det där var också en dansvisa, ska jag säga, efter Viktor Gabrielsson ifrån Älvdalen.